Hejsan och välkomna tillbaka till musikskolan. Jag har haft ett litet kort uppehåll här. Men nu är vi tillbaka och ska fortsätta. Inte riktigt där vi slutade förra gången. Eller jo, det ska vi faktiskt. Vi ska gå vidare och kika lite mer på arrangemang. Däremot har jag bytt bort låten som vi började lite lätt på i de tidigare delarna. Och för att visa ett arrangemang i sin färdiga, fulla form här så har jag faktiskt plockat upp någonting som jag har gjort här under de senaste veckorna. Det är så att jag spelade på Trans Energy, heter det inte? Fan, de har bytt namn, jag säger fel. Energy heter det. En väldigt stor dansmusikfest, festivalfest, ja, stort party i alla fall i Holland en gång om året. Och där spelade jag och jag ville ha med mig, förutom att jag precis har släppt ett album, så vill jag ha någonting helt och hållet ohört. Och då fick jag för mig att jag skulle göra en liten bootleg remix där jag blandade två stora hits från transens förflutna. Och den låten har jag framför mig här. Och jag tänkte jag skulle visa lite. Oj. Jag tänkte gå igenom lite hur jag har lagt upp det och vad de olika kanalerna gör. Jag gjorde den här låten under lite tidspress, så jag har tagit lite genvägar här och var. Den blev faktiskt klar bara i kvällen innan jag flög iväg. Så att det var verkligen korta puckar som gällde här. Så om vi tar oss... Oj, nu ska vi se här. Där, så. Vi får lite fullskärm. F11 för övrigt är knappen för fullskärm. Så om vi tittar här så har vi ju våra kanaler här. Och allting går ju från vänster till höger. Man kan bara hoppa lite i låten här så ni hör hur det låter. Det fungerar faktiskt alldeles utmärkt på dansgolvet. Basgången är så här lite, den låter väldigt stort och den är väldigt djup. Så det funkar alldeles utmärkt. Så om vi tar och kikar igenom här. Vi tar det uppifrån och ner helt enkelt. Och tittar vad det har gjort för någonting. Och då börjar vi med en sidechain-kanal som är avstängd rätt igenom. Varför den är det? Jag får nog köra en liten eget avsnitt om vad just sidechain är. Men om vi tar och lyssnar på den här kanalen låter så hör ni en ganska kort kick. Och vad den gör det är att vi kan se om till exempel här har vi en trumloop. Om vi tar och lyssnar på den trumloopen. Den här trumloopen som går här nu påverkas av det här ljudet. Så om vi tar bort trumman här uppe en gång. Kanske inte av bästa loopen och den istället. Vad en sidechain gör egentligen är att så fort det här ljudet låter så trycker det ner kompressorn. Ni ser hur det rör sig här på en annan kanal. För jag har valt att ta in ljud från SC sidechain här uppe och då trycker den ner den. Då kan man få ett lite mer pumpande ljud. Men jag ska gå in på exakt hur man gör sidechain en annan gång. Men det är också anledningen, eller ja, det är i alla fall anledningen till att jag har en kanal längst upp som är helt tyst. För den behöver inte vara påslagen. Den behöver inte låta, utan den styr bara sidechain. Det är lite stökigt arrangemanget här just nu, men jag skiter i det. Nästa rad, kick. En bastrumma.
smutsig kick här, men det funkade. Passade bra med den rena basgången, tyckte jag. Och här ser ni att jag har även använt någonting som heter ett envelopfilter. Där jag har dragit ner en frekvenskurva. Envelop står också på min snara lista att visa. Men vad den gör i det här fallet är att den drar ner de högre frekvenserna. Den skär bort allt ovanför en viss frekvens. Jag kan ju bara dena genom att dra in den här. Så där, en kick, inga konstigheter. Jag har lagt en sampling i en sampler. Det är storebror-versionen till Simpler som vi har använt en del. Inget på den i övrigt faktiskt. Sen har vi fem stycken loopkanaler. Som sagt, jag är inte världens duktigaste på att producera schyssta percussion grooves och sånt där. Så att i det här fallet har det blivit lite extremt i och för sig med en massa loopar endast. Normalt brukar jag kanske lägga någon liten, om jag hittar någon unik liten loop så brukar jag kasta om den lite och sen så baka på ljud ovanpå det där så jag lägger egna grooves. Bara för att lätta upp det. Men här var det en fråga om tid. Så att ta och lyssna hur de låter de olika. Vi slår på alla de här. Jag håller ner det kringla och trycker på S så får vi oss flera solokanaler. Nu kanske ni ser lite olika grejer här ute. Det är också vad som har varit lite snabb och så har jag inte hunnit städa. Det här är egentligen små effekter. Jag har hittat någon liten trumloop som får agera. Som får agera ett litet fill-in så här innan det drar igång. Jag kan visa hur det fungerar i praktiken här. De är kombinerade med två stycken effekter här nere. Så vi kan lyssna lite snabbt hur det låter bara. Det är en sån schysst svung rätt in i kick- och basgång där. Effekter kanske man kan hålla till egna kanaler eller till och med lägga i en impuls som jag använt för trumljud eller någonting. Men jag gillar att ha dem så att jag kan flytta runt dem för jag ändrar mig ofta och då är det skönt att bara kunna ta bort eller flytta in dem. Och det är alltid lätt att bara markera en effekt och så kringla det, duplicera upp det om det skulle vara någonting. Vi går vidare. Vi har en clap och en snare. Men hur kan det vara en clap och en snare samtidigt? Det är ju två olika ljud. Jo, det har inte bara med att ljudet i sig låter som det är en blandning av båda två. Det är faktiskt en blandning av båda två. Och även här använder jag då storebror till Simpler som heter Sampler. Där har jag en snare och jag har en clap. Där är snaren. Och där är clappen. Och så har jag lagt en equalizer här som skär bort lite av basen här. Man hör att den har lite lågfrekvent muller bakom sig. Så det är skönt. Det är alltid bra att skära bort sånt där på ljud som inte behöver det. För har du helt plötsligt 15-20 kanaler där alla har lite låg bas som ligger och mullrar i bak. Så bygger det på så blir det ganska mycket till slut. Så att har det i åtanke att det ska helst skäras bort om det inte behövs. Såklart. Då går vi vidare från bas eller från clap och snare till bas. Och här låter det ju stort och mustigt och även här hör ni att här kanske blir extra tydligt hur det här med sidechain funkar. Här låter det som ljudet inte kommer riktigt från start utan det nästan tonar in. Och det är för att den styrs utav sidechain här, så vi provar att ta bort den en gång så hör ni någon skillnad. Jag provar att lägga till den allt eftersom här så hör ni, får vi se om ni hör någon skillnad. Jag vet inte hur tydligt det är för det, men det ligger en sidechain-kompressor här borta på basen
som trycker ihop det lite. Ni ser lite konstiga streck här. Det är tre stycken streck istället för ett streck. Jo, det är för att det är tre instrument. Och det, då tar vi och öppnar den här kanalen. Det här är egentligen en gruppkanal. Det är därför jag inte kan skicka någon MIDI in i den som vi kan på de här andra. Det här är egentligen bara en mapp med andra syntar. Så om vi öppnar upp den så ser vi att här ligger tre stycken syntar. Bas 1, bas 2 och bas 3. Här finns det en massa effekter på de olika kanalerna. Om vi tar och tittar första kanalen så har jag valt att skära bort lite på equalizern. Jag tyckte den blev djupare om man ska bort lite av det absolut konstigaste där. Här har vi ett helt hållet rent ljud bara för att ge extra låg bas till det hela. Tredje händer lite mer för här. Här hittar jag ett ljud som passade bra med lite delay och reverb. För det låter större än vad ljudet är. Det funkar också väldigt bra när man spelar en stor klubb. Så en liten kompressor som trycker ihop allting innan det går in i en delay. Och sen går in i en reverb. Och sen så har jag skurit den lite med en equalizer här. Och allt detta går då in i kanalen, själva group-kanalen då. Enklaste sättet att göra en group egentligen. Om vi tar looparna kanske egentligen borde ligga i en group. Så kan man högerklicka och så väljer man group tracks. Så hamnar de i en egen sån folder. Jag har lagt lite extra effekter på den här kanalen. Arm Bass Stereo. Det är ett plugin från Waves. Väldigt bra för att mosa till och göra det lite mer fylligt så där. Sen har vi en EQ här och nu ser det väl i och för sig ut som jag har skurit bort massa bas här. Men det har jag inte gjort utan vad jag har gjort är att jag har centrerat den lägsta frekvensen. För jag har slått över här från stereo till MS. Och MS är helt enkelt mono stereo. Och sen har jag valt här kan man välja mellan mono eller stereo. Och när jag har ställt den på stereo och drar ner kurvan så betyder det att allting, ju längre ner du kommer här desto mindre stereo blir det. Alltså det blir mono helt enkelt. Vi kan se om det hörs när vi trycker play här. Jag kan till och med prova vända på den allt eftersom här så får ni hörs. Får se om ni hör någon skillnad. Är lite av en gammal vana att centrera basen. Ibland så låter det schysstare när det ligger i mitten. Ibland låter det schysstare när det ligger jättelångt ut åt sidorna. Det härstammar lite från vinylens tid. Där du inte kunde ha stereobaskanaler. Eller kunde. Problemet var att om du hade alldeles för stereoseparerad lågbas. Så kunde det helt enkelt få nålen på vinylen att vibrera så mycket. Att den hoppade ur spåret och står då för 10 000 pers och skivan börjar hoppa för att det är för bred stereo på de låga frekvenserna. Så kommer det ju bara låta lite illa hoppa och det är trist helt enkelt. Som sagt, gammal vanlig sak. Efter den så har vi ett autofilter. Och det använder jag för att filtrera bort basen i basen så att säga. Ni ser att det är en liten röd prick här. Det betyder att den automatiseras. Och vad automatisera är, det var vad vi pratade om tidigare här. Envelope-filter. Eller envelope-kurvan helt enkelt. Här borta har vi ett exempel. Används inte så mycket, men den ligger där. Och efter den så har jag lagt en kompressor som mosar ihop allting. Och sist ligger en kompressor till en sidechain-kompressor som då reagerar på den här basen längst upp. Så där har vi basen. Och vi kan gömma den lite så. Och så kommer ni till en effektskanal. Det är egentligen inte... Oj, vad den brusade.
det är inte ett ljudfil, utan det här är faktiskt en synt där jag råkade springa på ett ljud som jag tyckte det hade en bra sån höga frekvens, nästan, ja, ni hör. Och på den har jag skurit bort lite, det är en frekvens där jag tycker det är lite trist. Vi kan ju lyssna hur trist den är. Man hör den nästan sånt. Resonerar om man får ont i huvudet och ont i örat och hela köret. På det har jag lagt en liten kompressor, en liten delay och ett litet reverb för att få lite liv i det. Stänger av den där så blir det lite torrare. Fanns ett litet delay från synten där också. Så kan det vara. Vidare har vi en liten sån grupp för blandade syntar. De hamnade där av någon anledning. Vi har plug 1, plug 2, sweep och stab. Varje sån här har fått lite egna inställningar. Och ja, lite olika inställningar på dem. Och sen så buntas allting ihop med lite effekter, övergripande effekter. Allting ni lägger på gruppkanalen påverkar ju alla de här ljuden som ligger i. Allting som ligger här går liksom in i den här kanalen innan det går ut, så att säga. Så att alla de här fyra kanalerna går igenom de här grejerna också. Och plug 1. Här ser ni hur jag automatiserar track volume. Track volume, det är den här regeln. Inte helt optimalt att göra så, man behöver justera alla spårens volym senare. Men jag är så van nu så att det blir så. Här kan man också se de här listorna vad man mer har automatiserat. Autofilter, ja, det var ju det ni hörde, som filtrerar bort de höga frekvenserna som man släpper igenom bara det lägsta. Ett lågpassfilter helt enkelt. Och jag har faktiskt gjort ett layer här. Och layer är egentligen att låter två olika syntar spela samma sak och tillsammans då bildar ett speciellt ljud. Så om vi slår på den här som har samma noter, samma filter hela köret, så får vi ett kompletterande ljud till det där. Inga konstigheter här. Nästa är sweep. Det är egentligen bara en lång sån pad note här som låter ungefär så här. Och det sista ljudet i syntmodulen här, det är en liten stab, en liten sån arg stab som jag råkar spränga för på med misstag. Den ger lite sån nästan inception feeling så här, maffigt. Det passar bra som första not så här, när man kommer ut ett parti typ. Gör det lite mäktigare. Och sen har vi då en vocal-kanal. Den här är faktiskt en a cappella jag sprang på nätet. Så den är färdigmixad och klar. Jag har bara lagt på lite EQ-at den lite. Lagt på lite effekter för att styra upp sången. Sen har jag också ett filter här. Som sakta kommer uppåt. Det här är början. Så har man introt. Men jag har lagt på ett stort reverb med någonting som heter ett Valhalla Shimmer Reverb där. Det försvinner sakta sen. Jag ser den här regeln här nere. Ja, det är lite ful jobb där, men det funkar. Det här är början då, du hintar lite om vilken låt det är. In i låten. Men vocalen har inte gjort så mycket i och med att den är färdig mixad och masterad, så det finns bara ett ljudspår här. Normalt har man mycket så här backing och lite extra ljudkanaler, lite dubbar och lite stämmor och lite sånt där, så att det kan bli rätt många kanaler. Ibland kan det nästan vara bäst att göra hela låten i förväg kanske och sen fokusera på det här, för det kan bli redigt många kanaler. Sen har vi lite effektskanaler här. Det är bara lite sweep-ljud som jag har sprungit på.
finns väldigt mycket sådana att hitta på nätet. Kan vi titta på den här till exempel. Den är helt torr. Det ligger ingen effekt på den. Jag tror att det är samma med den under här också. Här ser vi då de här ljuden tillsammans med de här där uppe. Det är det som bildar själva den effekten in i breaket här. Vi tar och gömmer de här så länge. Och så drar det igång. Och det är det enda jag använder de kanalerna till. Ljudkanaler. Sen har vi en kanal som heter Crash. Det är inte mycket mer än en symbol. Och på den har jag lagt ett delay som gör att den hänger med lite. För ibland tycker de här crasharna kan vara lite korta. Och då låter jag den studsa på varje bar. En fjärdedel helt enkelt. Och med en hög feedback och ganska hög dry wet här. Ni ser också att jag har lagt en 0,1% så den ska skilja sig från det här just ett slag. Och här har vi 0,1 neråt. Vilket gör att du får lite mer stereoeffekt för varje studs. Det betyder att de tajmar inte exakt på slaget hela tiden. Utan de tajmar exakt på slaget fast den ena vänstra kanal 0,1% långsammare. Och den andra 0,1% snabbare. Det hör man också när man lyssnar på ljudet här. Det försvinner ut åt sidorna lite helt enkelt. Så, inga konstigheter där. Den är med lite här och var. Sen har vi en SEQ-dist, en sequence. Och dist står för distortion. Och ljud jag sprang på av en slump. Det är ofta en slump man springer på ljud. Och här filtreras det rätt hårt med autofiltret. Inga konstigheter där. Kompressor, filter, en equalizer, lite delay, lite reverb. Och sist då så har vi en lead-synt helt enkelt. En grupp med tre stycken ljud. Och ni ser att det ligger bara ett klipp på en av de här kanalerna. Det är för att jag skickar det här midin till de här kanalerna också. Och det gör man då. I mixen så har jag valt på de här sista, lead 2 och 3. Ska man välja MIDI from. Och där har jag valt lead 1 och det är den första. Och sen slår man bara över monitor till in. Och ja, där ska jag också ha en monitorknapp. Och den drar ut så. Där så. Så det som spelas på den kanalen är det som spelas på den. Och här har jag då snott en gammal Tiesto-melodi. Som en kombo av. Så, där har vi alla beståndsdelarna i just den här låten, uppifrån och ner. Och jag tänkte att vi i nästa del här tar en titt på hela arrangemanget från vänster till höger. Så då fortsätter vi vår lilla arrangemangsdel där, så ska jag förklara hur jag har gjort och varför jag har gjort som jag har gjort hela vägen. På återseende, ha det så gott!